Mordanklagade frias igen trots att misstänkta tros vara skyldiga. Efter Tony Blairs misslyckade möte med Oranienorden befaras mer våld i Nordirland. Och det nya cashkortet, behövs det? Friidrott i superformat med världens högst betalda på Bislett ikväll. Och jublet i Paris visste inga gränser. Nu laddar Frankrike för VM-guld. Nyheterna om sporten med Ulrika Nilsson och Peter Eng. Svea hovrätt friade idag överraskande fyra ungdomar som tidigare dömts för mordet på en krögare i Solna. De misstänkta går fria trots att hovrätten anser det ställt utom allt rimligt tvivel att någon av dem verkligen dödade krögaren. Det är naturligtvis otillfredsställande att brott och särskilt mycket allvarliga brott inte blir beivrade. Men om man har att välja på att döma tre oskyldiga som skyldiga för mord och eller att som nu säga att vi friar alla, så är det självklart hur man ska göra. Det var i juni förra året som krögarens kropp hittades i vattnet vid Lovön i Mälaren. Och misstankarna riktades då mot två män, 25 och 29 år gamla, och två kvinnor, 25 och 23 år, som ville ta över krögarens restaurang i Solna. Och de båda männen och den 25-åriga kvinnan dömdes tidigare år vid Solna tingsrätt till 10 års fängelse för mord och den andra kvinnan till 6 års fängelse för medhjälp till mord. Men nu friar alltså Svea hovrätt alla fyra från mordet, trots att hovrätten finner det ställt utom allt rimligt tvivel att det är någon av dem som verkligen har dödat krögaren. Den 25-åriga kvinnan har till och med erkänt mordet, men hovrätten tror inte på hennes berättelse. Åklagaren kan alltså inte bevisa att någon av dem var och för sig har deltagit i mordet. De tre som tidigare dömdes för mordet frias dock inte helt. De har erkänt att de har varit med om att sänka den dödes kropp i Mälaren och döms därför till fängelse i vardera 2 år. En av männen döms även för vapenbrott till fängelse i 2 år och 4 månader. Den andra kvinnan frias helt. Vad har du för ansvar som försvarsadvokat att sanningen ska komma fram? Ingen alls, utan mitt ansvar och min uppgift är att biträda min klient. Säger han att han är oskyldig, då är det jag har att utgå ifrån. Anders Stening, en av landets främsta jurister. Nyheterna lät honom titta närmare på den uppmärksammade hovrättsdomen. Även om allt är juridiskt korrekt kan allmänheten tvivla på rättvisan då nu en mördare går fri. Ja, jag hoppas att de inte reagerar på det, för det händer nog både nu och då och ska hända om det inte finns bevisning. För det är ju faktiskt ganska vanligt att man frikänner en person därför att det inte räcker med bevisningen. Frågan är så att säga om det finns någonting i det här målet som gör att man känner hans hjälplöshet. Att här kan man så att säga aldrig döma folk om de bara är smarta nog att lämna tillräckligt konstiga berättelser. Det går att dra paralleller till Lindome-målet som är en av de mest omtalade rättegångarna i Sverige i modern tid. En 89-årig man mördades 1990 i ihjälslagen med en stekpanna. Två möjliga mördare fanns. Båda gick fria genom att skylla på varann. Jag tycker att det här är ju alltså ett typfall, ännu mer typiskt än Lindome-fallet. Däremot så kan vi ju säga att vi har ju paralleller till de här fallen där man har styckat liken och gjort sig av med liken. Där har ju domstolarna två gånger tyckt att det inte räcker för att bevisa att man också har begått mordet. Den här domstolen är ju tuffare på den punkten och konstaterar att det som då har förevarit med kroppen, det gör att man är säker på att det är de här som har mördat. Så där går man liksom ett steg längre än de tidigare domstolarna i styckningsmålen. Men sen så frikänner man så att säga utav andra skäl. 6 personer fick föras till sjukhus efter ett klorgasutsläpp på Tobiksviksbadet i Simrishamn i eftermiddags. Utsläppet av natriumhypoklorid kom från ett trasigt rör. Räddningstjänsten har spärrat av badet, men man säger att det inte är farligt att ge sig ut i området. De som jobbar här har då tydligen andas in lite grann. De har fått huvudvärk, så de är transporterat till sjukhuset och är under observation för att veta att det inte blir någonting så komplicerat för dem. Men vi tror inte att det ska vara det. I nordirländska Portadown fortsätter förberedelserna för protestantiska Oranienordens kontroversiella marsch. Ingen tycks kunna stoppa ordens parad. En parad som hittills alltid lett till bråk mellan katoliker och protestanter och som hotar den nyligen påbörjade fredsprocessen.
Mötet mellan premiärminister Tony Blair och ledare för protestantiska Oranieorden i London idag gav föga resultat. Blair lyckades inte övertala ledarna att avstå från den omstridda paraden i Portadown. Dessutom vägrar ordensledarna fortfarande att direkt samtala med katolska ledare från Portadown. Staden har närmast förvandlats till ett slagfält där brittiska soldater nu bygger barrikader längs marschvägen. These protests will continue until civil rights are restored to the whole of Northern Ireland. The Grand Orange Lodge of Ireland remains united and determined to stop any further erosion of our heritage. Paraden är ett äreminne över ett slag som protestanter vann över katoliker på 1600-talet. Den har genomförts i 200 år och de senaste åren alltid lett till våldsamma sammanstötningar när protestanter paraderat genom ett katolskt bostadsområde. Risken är nu stor att paraden förstör den känsliga fredsprocess som inletts i Nordirland. I Algeriets huvudstad Alger har 10 människor dödats och minst 20 skadats i ett sprängattentat mot en marknad. Sprängladdningen detonerades strax före en demonstration mot en ny lag. En lag som förbjuder alla officiella språk utom arabiska. En tredjedel av algerierna är berber och talar ett eget språk. Lagen anses vara ett försök av regeringen att blidka arabisktalande islamiska grupper som får en väpnad kamp mot regimen. Turkiet drabbades ikväll åter av en jordbävning. Epicentrum låg 3 mil från hamnstaden Izmir i västra delen av landet. Troligtvis skadades ingen under skalvet som mätte 5,3 på Richterskalan. Tidigare idag dödade en jordbävning på portugisiska Azorerna 5 människor och hundratals blev hemlösa. Öarna Faial och Pico drabbades värst av skalvet som mätte 5,8 på Richterskalan. De 8 öarna i Atlanten är vulkaniska och drabbas regelbundet av jordskalv. 1980 dödades 54 människor vid en jordbävning där. Ett antal byggnadsarbetare i Kristianstad kommer att uteslutas ur sitt fackförbund. Orsaken är att de trots uppmaning från Byggnads vägrat att gå ut i strejk. Förbundet kräver att arbetarna ska visa sin solidaritet med ett annat förbund som just nu befinner sig i konflikt. Ja, det är ju liksom, det finns ju andra fackföreningar och finns andra organisationer. Vi behöver inte ta det vi har tagit nu. Vi måste ha rätt att bestämma över våra egna liv. Det är för mycket pengar. Solidariteten inom LO sviktar. När Byggnads uppmanade sina medlemmar i Kristianstad att sympatistrejka med Målareförbundet, som just nu befinner sig i konflikt med arbetsgivaren, vägrade ett 20-tal arbetare att följa förbundets direktiv. En strejk skulle innebära en inkomstsänkning på runt 5 000 kronor i månaden, och så mycket anser de inte att solidariteten inom LO är värd. Nej, vi har kommit fram till det. Vi har inte det ekonomiskt sett här, va? Den möjligheten att göra det. För på sammansättning på denna arbetsplatsen är att många har gått hemma, varit arbetslösa och har tänkt jobba hela sommaren. Men från förbundsledningens sida kräver man att direktiven följs och tänker utesluta de medlemmar som fortsätter att arbeta. Nu har vi stadgar som reglerar hur vi ska uppträda i olika situationer, och följer man inte de reglerna, ja, då kommer vi i den situationen att vi måste göra ett avgörande så småningom, och det kan bli uteslutet. Ja, man tycker man blir överkörd. På vilket sätt då? Ja, de styr över våra huvuden, precis som man kan säga, som gamla kommunisttiden då. Jag skulle ställa in sig i ledet, precis. Den svenska regeringen borde ha reagerat tidigare på uppgifter om att Nazityskland handlade med guld som stulits från judar. Regeringen visade brist på mod och moral. Det slår en statlig utredning fast i en rapport som publiceras idag. Sverige sålde stora mängder järnmalm till Nazityskland under andra världskriget. Malm som blev dödsbringande vapen i Tredje rikets krigsmakt. Och betalningen skedde i guld, guld som delvis stulits från ockuperade länder och förföljda judar. Och den svenska regeringen fick information och borde ha reagerat. Det slår en statlig utredning fast idag. Och det var som sagt var allt tydligare att det var en grov människokränkning som pågick i Tyskland i slutet av andra världskriget. Regeringens agerande var omoraliskt. Ja, det här är en fråga inte bara om pengar, utan här är en hög grad fråga om moral och etik. Visst är det så? Ni slår fast att det finns fog för kritik mot hur regeringen agerar.
Ja, vi tycker att man skulle varit tydligare från 44 och till krigets slut när man hade fått den här informationen, när det var rätt tydligt. Drygt 16 ton av det tyska guld som kom till Sverige kan ha innehållit nedsmälta ringar och andra smycken som nazisterna tagit från judiska privatpersoner. Exakt hur stora mängder det rör sig om är omöjligt att säga idag. Men misstankarna fanns tidigt och klart är att den dåvarande regeringen visade brist på mod och moral. Visst borde de ha tagit upp en diskussion om risken för att det fanns smittat guld i det de förvärvade från den tyska riksbanken. Och utredarna påpekar att den nuvarande regeringen i Sverige måste ta sin del av ansvaret för att ge upprättelse till de som blev offer för nazisternas stölder. Det finns alltså en sån här internationell fond uppsatt och det är till den vi har bidragit. Och vi har bidragit ungefär i proportion till vad andra länder har bidragit, kanske till och med lite mer. Den statliga utredningen ska nu fortsätta granska också hur privata banker agerade under kriget. Och vad som hände med konst och annat som stulits från judarna. Och så har vi just fått uppgift om skottlossning i centrala Stockholm. En person är skadad och har förts till sjukhus efter att ha träffats av skott från ett automatvapen. Polisen jagar just nu två misstänkta gärningsmän. Vi återkommer till detta i våra sändningar i morgonbitti förstås. Nu ska problemen med arbete framför datorer tas på allvar. Nyheterna kan berätta att Arbetarskyddsstyrelsen just nu håller på med nya regler som ska träda i kraft efter nyår. Dessutom planeras en stor rikstäckande arbetsplatsundersökning och företag som inte följer regelverket kommer att anmälas. Mina problem började på försommaren 93 och då hade jag mycket arbete vid dator och fick huvudvärk och värk i käkarna och illamående. Och sen dess har det bara fortsatt för Inger Karlsson. Trots en specialbyggd dator mår hon just nu så dåligt att hon är sjukskriven under större delen av sommaren. Datorerna har kommit närmare mig. Jag har ju annars icke dator arbetsplatsen till mig, men nu har man tillfälligt då, både ovanför och under över sidan av. Jag blir blir väldigt irriterad, slemhinnor och svullen i näsan och som allergisk reaktion. Samtidigt som datoranvändningen ökar på arbetsplatserna märker Arbetarskyddsstyrelsen att arbetsmiljön ofta är bristfällig. Därför håller man nu på med nya, hårdare regler för datorer i arbetsmiljölagen som börjar gälla nästa år. Man ska kunna titta på bildskärmen med rak nacke och nedåtsänkt blick, bildskärmens mitt. Tangentbord och mus, tillräckliga ytor som man kan avlasta armar och händer på bordsytan. Och att musen ska placeras nära den som arbetar. Får inte vara utåtvinklad handled eller utsträckt arm, utan nära. Dessutom ska det finnas riktad belysning och en arbetsyta med olika miljöer. Arbetarskyddsstyrelsen och Yrkesinspektionen ska i början av nästa år göra en första stor rikstäckande granskning riktad mot just datorarbetsplatser. Om man då finner brister i arbetsmiljön så ställer man krav på de bristerna. Och då är det arbetsgivaren som har ansvaret för arbetsmiljön. Och arbetsgivaren ska då se till att rätta till de här bristerna. Och gör han inte det då så kan det då bli ett krav med vite. Och Inge Karlsson är aktiv i Föreningen för el- och skärmskadade som idag har över 2000 medlemmar i landet. Och hon tycker att Arbetarskyddsstyrelsen agerar alldeles för sent. Jag tycker man är sent ute. Föreningen har funnits i 10 år. Och vi har inte haft något stöd från myndigheter. Utan det är arbetsgivarens goda vilja som har hjälpt oss på arbetsplatserna. Sverige får 3 nya universitet från och med nästa år. Det är högskolorna i Karlstad, Växjö och Örebro som döps om. Regeringen menar att de 3 skolorna har en omfattande grundutbildning och forskning av god kvalitet. Och uppfyller därför riksdagens kriterier för att kallas universitet. Ett nytt solsystem har upptäckts bara 10 ljusår ifrån oss. Och det är märkbart likt vårt eget. Nu har spekulationerna återupplivats. Finns det liv i universum? Men då ska vi komma ihåg att vi ser den som den såg ut för 10 miljoner år sedan. Det betyder att under de här miljonerna åren så kan planeter ha uppstått.
Och däremot om liv har hunnit uppstå i den form som vi tänker oss, som vi skulle kunna kommunicera med, det är med jordens mått mätt ganska otroligt på den korta tid. Stjärnan heter Epsilon Eridani och har upptäckts av astronomer på Hawaii. Den antas vara mycket lik vårt solsystem när det var ungt, innan planeterna bildades för 4 miljarder år sedan. Några planeter har fortfarande inte upptäckts kring den nya stjärnan, däremot ett stoftmoln när planeterna kan bildas. Upptäckten kan ge oss jordbor en kunskap om hur livet på vår planet en gång tog sin början. Det påverkar vår forskning på det sättet att vi har ju teorier om hur vårt solsystem har uppstått. Och genom att studera andra solsystem så kan vi då se, stämmer våra teorier eller stämmer de inte. Ett smart kort som gör att man inte behöver gå omkring med en massa växelpengar. Ännu ett kort att hålla reda på koden till. Uppfattningarna om det nya bankkortet Cash är minst sagt splittrade. Bra eller dåligt, Cash är här för att stanna. Plastkorten blir fler och fler och fler. Och vi konsumenter får hela tiden ytterligare fyrsiffriga koder att hålla reda på. Vid årsskiftet 96-97 introducerade 3 svenska banker Cashcard, kortet som ska göra småinköpen snabbare. Vi har mött en del motgångar, men idag har vi 120 000 användare, vilket man får säga är en ansenlig mängd för ett projekt som eller ett system som funnits i Sverige bara i 1,5 år. Bankerna gillar cash och frågan är om inte svenskarna också tagit kortet till sitt hjärta. 100 miljoner kronor har kortet omsatt sedan introduktionen, men alla gillar inte det nya kortet. Det har ju varit i första hand då butikernas intresseföreningar som tycker att det ska vara gratis. Men som du säkert känner till så har banken en rad olika tjänster och som kund betalar du för dem du väljer att utnyttja. Bankerna vill väldigt gärna knyta till sig de lokala bussbolagen. Men i Helsingborg har busschaufförerna sagt nej tack till det nya kortet. Busschauffören i Alingsås har däremot gått ut i en egen kampanj för att få fler att använda det. I Stockholm, där kortet introducerades för ett par månader sedan, verkar trycket från cashkunderna inte ha varit allt för högt. Ja, just nu har det varit ganska lågt på det. Det har varit några dagar som inte har varit en enda. Men i början, precis när den kom, så var det fler för oss. Så folk har tröttnat kanske. Det nya kortet innehåller ett datachip. Det traditionella plastkorten ett magnetspår. Och det är där den stora skillnaden ligger. Och det är också det som gör att vi får vänja oss med det nya kortet. Helt klart så tittar ju alla kontokortsföretag i världen idag på att tillsammans gå över från magnetspår till chip. Dels för att öka säkerheten, men också för att chipet rymmer många fler funktioner, och till exempel cash och många andra. Stockholmsbörsen föll något idag, minus 0,5%. New York ligger just nu på minus 0,9. Dollarn har gått ner 5 öre och kostar 8 kronor och 11 öre. Och D-marken är oförändrad, 4,43. Ja, det blir inget spel i fotbolls-VM ikväll, vad jag förstår. Men det var förstås en hel del annat smått och gott att bjuda på som vanligt. Ja, du, lita på det. Friidrott i världsformat, till exempel från Bislett i Oslo, där ni också träffar världens just nu högst betalda, nämligen amerikanskan Marion Jones. Vi bjuder på lite tennis från Båstad och så lämnar vi ju inte VM-fotbollen helt och hållet, utan vi förmedlar lite känslor från både Paris och Zagreb efter gårdagens semifinal mellan Frankrike och Kroatien. Härligt. Mm. Då är det allt för idag, men imorgon bitti igen så blir det mer nyheter i Nyhetsmorgon klockan 6:30.